Dramatiken tätnar när nya deltagare tar sig an fortets utmaningar. Underskatta aldrig en hemmafru. En hemmafru är livsfarlig. Och jag hade ju extrem otur på min gåta, för det var ju som en klockren Göteborgs sketch. Alltså. Storslagna äventyr och oförglömliga ögonblick. I Fångarna på fortet. Start fredag klockan 8 i TV4.